Jävla skumt att göra det här när man inte... Om man sitter på andra sidan. Damer och herrar, nära och kära. Välkomna in till sista delen av 2017 års avslutning. Jag måste säga så här va. 2017 för mig har varit episkt. Förutom all tvivel... Säger du utom all tvivel? Ah, det har varit episkt, utom all tvivel. Ett av det starkaste och bästa året i mitt liv. Jag vill tacka er så extremt. Vet... Alla ni som har supportat mig. Alla ni som har varit med sedan kanalen började. Och ni som fortfarande är här och är starkare än någonsin. Jag vill även tacka alla nya som har kommit. Ni är otroligt, otroligt snälla, goa och glada. Va? Gott gäng. Helt... Gott gäng helt runt om va. Hela spektrat är gott gäng va. Och det är det jag ville ha med det här. Bakom mig ser ni det som var förra... Det är så svårt! Det som är bakom mig är förra videon. När ni såg en utveckling av hur streamandet har skett. Visst har det blivit en utveckling i videoskapandet också. Men den här kanalen har gått mer från video till stream. Men jag vill fortfarande under 2018, 2019 och alla år jag kan hålla på med det här. Göra videos och streama samtidigt. För det tycker jag är roligast av allt. Så länge ni är med så kan jag vara som helst. Och något jag lärde mig under vägen tidigt i år 2017 var att det gäller inte att ha den största kanalen längre. Utan det gäller att ha den kanalen med bäst tittare, bäst folk, vettigast människor. Hellre få starka än många svaga, brukar jag säga. Va? Och det stämmer. Ni ensamt har pushat mig så hårt. Runt 160 pers som är på Discord. Som sponsrar, som donerar, som bidrar till vad det här har blivit. Det har blivit mer än en YouTube-kanal och jag är så extremt glad för det. Det här communityt som det kallas har växt och blivit starkt så in i helvete. Och jag tar mycket stolthet i att vara en del av den här kanalen. För jag säger en del för att den är lika mycket min kanal som den är eran. Utan era bidrag, era ord eller era känslor så har inte det här kunnat bli det den har blivit. Och det vet ni om. Och jag vill tacka så många, men jag kommer dra upp några namn här. Först och främst Whippit. Tack bror för att du har hjälpt mig att komma på fötter på den här plattformen. Utan att få chansen att jobba med dig och umgås, redigera, klippa, resa. Så hade inte jag varit där jag är idag tror jag inte. Tack för att du har presenterat mig för så många människor som jag nu är bra vänner med. Figgen, tack för att du är den största tratten. Jag vill säga tack till Vettex, Kron, Linken, alla som varit med under året och spelat. Mina kära vänner, Vambo, Sally som jag träffade. Otroligt kul. Full kärlek, rakt igenom. Och Pay. Min kära vän från så länge sedan. Tack för att du är min kära vän. Tack för att du har varit med på den här resan. Och ser verkligen fram emot oss rart om så länge du är med också. Du vet. Det vet man. Din fucking sish. Och jag vill även tacka alla svenska män som för några år sedan sa du att du borde börja med YouTube. Och de öppnade dörren för mig till den här världen. Och utan dem så har du inte varit här idag också. Så det är jag tacksam för. Sen, sist men inte minst. Som jag sa innan, 160 pers på Discord från hela Sverige som jobbar med allt, som är vuxna individer, som är vettiga, som inte är troll, som kan bete sig, som är snälla, gemytliga människor. Vilket för mig vidare till nästa sekvens i den här videon och sista sekvensen som vi kommer att avsluta med. För ett tag sedan så fick jag en video skickad till mig som min goda vän PayPass hade gjort med hjälp av Something Wild och ett helt gäng av er. Och ni kommer förstå nu varför jag är så tacksam för det här. För den här videon var ett av de finaste som jag fått i mitt liv. Och ett kvitto på hur bra den här kanalen har blivit och hur bra den kommer bli 2018. Hur mycket bättre den kommer bli till och med. För med er vid min sida, fucking, finns ingenting som kan stoppa oss. Tack så mycket för 2017. Ska jag dra igång eller? Alltid blyg, alltid dryg.
Mysigt. Vad sa du? Här ungefär? Ja. Jag är ingen kamera personlighet. Den? Oh, den här blev lite konstig. Fan vad kladdigt det blev. Don Corleone. Jag vet. Jag spiller hela tiden. Kommer jag på en faktura på det sen. Hej Adrian. Jag har varit precis på julbord här med jobbet. Och eftersom det är din födelsedag snart så tänkte jag passa på att gratta dig. Och tacka för ett fantastiskt år. Inte bara ett fantastiskt år med din stream utan alla äventyr och alla filmevent som vi har varit på. Helt enkelt för att du är en underbar kompis. Oj, oj, starkt. Skål. Fan, du vet, kolla det här. Nej, just det. Och så ska jag... Hej, mannen! Kom in. Kom här vid sidan. Mannen, det brinner illa. Jo, jag glömde nämna det. Några vänner till dig, de är här för de vill lämna en hälsning till dig. Så här har vi Basse. Ja, hej, hej. Och vem fan är jag? Jag kommer inte ihåg. Tommy Green. Ja, Tommy Green, ja, mannen. Tommy Green. Grattis, Polski! Nej, vad skit! Du måste träffa. Nej, alla ska nudda. Okej. Skål! Skål! Vad håller vi på med? Vad håller vi på med? Jag ska inte börja på en CV i alla fall. Ja, det var min shake-ass för dig, Polski. Jag ska tydligen säga grattis till dig också, för du har fyllt år och så. Nu har jag redan sagt grattis till dig två gånger, så det blir ingenting med det. Men jag uppskattar dig som kompis. Kärlek. Much love. Räcker det? Fucking Queen som sitter och pratar med en kamera. Det är inte ens... Hallå, Polski. Hej. Hallå, allihopa. Hallå, framtidsviktor, förhoppningsvis. Så sitter jag där. Du, grattis på föreslagen efterskott. Jag hoppas att den var riktigt jävla bra. Jag vet inte exakt vilket datum detta är, men jag tror inte julafton har varit än. Så jag hoppas att du får en trevlig, mysig, matfylld julafton. Spritfylld behöver du nödvändigtvis inte vara. Det kan vi spara till nyårsafton. Med vinbror. Tack så mycket för hjälparna. Tack så mycket med min kanal, med databygget. Jävligt roliga stunder på PUBG. Så hoppas jag att 2018 blir minst lika stökig som 2017 år. My god. Helt sinnessjukt. Så without further ado, det var allting jag skulle säga. Jag tänkte jag skulle göra något jävligt roligt, men fuck it, vi håller det seriöst den här gången. Ha en fortsatt trevlig stream, så hörs vi. Ha det bra. Hej. Hallå Adrian. Jag tänkte bara önska dig en fantastisk födelsedag. En god jul. Och ett gott nytt år. Och den där lilla saken håller på med på internet. Sluta aldrig med det. My god, det är starkt! Hello Göteborg! Oh Australian my god! Song. Thank you for a great show this year. Små mjölktänderna regnar ner framför dina små grisfötter och ger dig styrka och smuts i framtiden. Underbart! Oh my god, det blir lite... Om vi säger så här, Adrian, Polski. I och med dina streams och din Discord har du skapat en plats där så mycket olika människor samlas för att ha kul tillsammans, för att få stöd. Det är helt fantastiskt. Så ett fyrfaldigt hurra för dig, Polski, och allting som du har åstadkommit den här är för dig. Oh! Och sluta aldrig att vara du, Polski. Oh. Grattis, hjärtoskott! Oh my god! Tack för ett grymt år! Vi ser fram emot nästa. Ja. Först och främst vill jag säga grattis till all framgång och önska dig lycka till på din fortsatta resa. Det har varit ett fantastiskt år och det råder inget tvivel om att nästa kommer bli minst lika bra. Jag vill också passa på att tacka att vi som community har fått lära känna dig och att vi får ta del av det du gör. Det är fantastiskt. Jag vill också passa på att säga att du är en otroligt ödmjuk individ med stor mellanmänsklighet och man märker att du har hjärnan och hjärtat kopplat samman. Ha det fint, Adrian. Yeah, fuck me. Vi säljer två tårar alltså. Grattis from the Great Raccoon. Och Old Lady Ems. Ta en bra dag. Ja. Kinderäggen också. Tja, Polski!
Grattis på födelsedagen. God jul och gott nytt år. Kom ner till Malmö så ska jag bjuda på en fika på Möllan. Ha det bäst. Ciao. Grattis Polski på din stora dag. Hoppas att du får äta någonting gott, dricka något gott och ha en riktigt skön god kväll. Önskar. Vem är den? Tjena Polski. Andenyhet. Det är Andenyhet här. Jag vill bara hälsa grattis, god jul och gott nytt år till dig. Hoppas du får ett bra år nästa år. My god. Ja du Polski, jag vill bara tacka för ett år. Början. Hoppas att nästa år blir lika bra om inte bättre. Så fortsätter vi och bamma. Här kommer en liten grattishälsning lite i efterskott. Jag vill även passa på att önska dig en riktigt god jul och ett gott nytt år. Tusen tack för ett fantastiskt 2017. Moa. Tjena Adrian. Feskefan. Det är bara att säga stort grattis i efterskott. God jul och gött nytt år. Du är fantastisk. Oh my god. Mannen, myten, legenden. Polski, min bror. Grattis på födelsedagen. Jag hoppas verkligen det här året var fantastiskt för dig. Tack för allting. Och så hoppas jag att nästa år blir ännu mer fantastiskt. Tjena Polski. Hallis, bror. Tack för allt du gör. Du är fantastisk. Torsten Lindbart här. Jag tänkte bara säga grattis min gamle luffare. Grattis på pensionsspara nu. Det börjar bli gammal, liksom, och man vet inte hur länge kroppen håller. Håll dig borta från Allras fonder i alla fall. De är dåliga. God jul och gott nytt år och allt det där samtidigt. Ha det jättebra. Grattis på födelsedagen Polski. Och god jul och gott nytt år. Och framförallt lycka till med 2018. Tack Polski för ett helt fantastiskt år. Hoppas nästa år kommer bli ännu mer fantastiskt. All lycka till i framtiden. Tjena Polski, robot goose hair. Vill bara gratulera på födelsedagen. Tack för det här fantastiska året. Hoppas på många, många mer. Peace. From now on, your troubles will be out of sight. Grattis på födelsedagen, Polski. Hoppas du har en jättebra dag. Du är bäst. Och god jul. My god. Hallå, Polski. Åke här. Jag vill bara passa på att gratulera så mycket på födelsedagen. Och dessutom, tack så jättemycket för alla goa, sjuka grejer du gör. Sköt om dig, mannen. Hej. Hallå, grattis Polski. Kan jag bara bort här? Kan jag och kaffe? Jag kommer mest bara för kan jag och kaffe, va? Kan jag och kaffe? Conne. Ja, julkortet. Mad. Jag blir blöt. Evansa. Lus. Koppen. Fucking. Oh my god. Kolla in där. Det där är fucking. Jag vill ha den star som tavla. Helst. Jag blir helt blöt, vet du vad jag ska säga. Riktigt. Mercedes-märket. Är det Mercedes? Ett Mercedes-tåg. Är det det? Grattis Polski. Det är jag. Med det vi gör. You back, bror. Mine är. Hej Polski, 8659 Design här. Jag skulle vilja tacka dig för det du gör och önska dig en god jul och gott nytt år genom att dela med mig av mitt absolut bästa tips för discgolfbanan.
Det viktigaste är att du har ett jättebra grepp i händerna så att du kan hålla i frisbeen ordentligt. Och hur får man då det här bra greppet? Vasse, lyssna nu! Självklart genom att smörja in händerna med chips. Den mängden frisbees. Åh jävlar. Stenhårt, rätt in. Ja, ännu ett lyckat kast. Allt tack vare chipsen. Jag fucking dör. Nu tänder vi ett ljus för både julen och för din födelsedag. Och jag hoppas att hela livet framför dig blir bra med så lite huvudvärk på morgonen som möjligt. Jag älskar dig, min vän. Puss och kram. Hej då. Grattis, Polski. Väldigt kul att få dricka jättefin champagne. Det är chapattenött, tror jag. Jättefint. Blev bjuden på det. Jag, egentligen, om man ska säga highlightsen från i år, som jag verkligen gillar. Du är exceptionellt bra på att gå ut ur dörrar på bilar. Jag har aldrig sett någon som är så bra på det. Jag är inspirerad, motiverad, impregnerad. Jättekul att vara support på din stream. Tycker du är riktigt rolig människa. Och hoppas få ett fantastiskt nytt år i din nya ålder. Kolla, kommer slow motion också. My God!